Vad gick du in på? Trea. Trea. Vi kan lika gå till betta. Vad sagt man? Ja, jag tänkte att vi kanske är det gick ju att och de har olika i volymer och trean är samma som fyra. Ja, just det, precis. Ja, jag förstår, jag tänkte det. Gör jag till som 17. Eller på. Jag lägger sången på trean istället för. Någonting med rött i sig. Henke? Ja? Någon med rött i sig har vi sången nu då. Vilken ingång vill du ha?